Shalom ቤተሰብ እግዚአብሔር አምላክ ከመይጸንሕኩም Hejsan Guds församling, Guds frid och Guds nåd vare med er. أنا حاكم سلاحدين مسحاكم سيم كنت كل جزين نقول معلت زخون قال حزنا لكم نمت لهم دمان إذا معلت زخون قال حزنا متينا لنا. Det är broder Saladi med broder Sem som har kommit med det dagliga ordet för den här dagen. لهم نكافلو قال بزي منفس قدس أب حكي أين ملالسن إنا. Och dagens ord det är: utan den heliga ande så kan vi inte vandra i sanningen. متحف قدس يوحنس 16:13 I Johannes evangeliet kapitel 16 vers 13. እቲ መንፈስ ሓቂ ምስ መጸግና ንሱ ዝሰምዖ ዘበለ እዩ ዝዛረብ እምበር ካብ ርእሱስ ኣይዛረብን እዩ እሞ ንሱ ነቲ ዝመጽእ ከፍልጠኩም ናብ ኩሉ ሓቁን ክመርሐኩም እዩ. Och det står: men när han kommer, sanningens ande, då ska han leda er in i hela sanningen. Han ska inte tala av sig själv utan bara tala det han hör. Han som förkunnar för er vad som kommer att ske. ኣብ ሓቂ ምንባር ማለት ኣፍታ ኣምላኽ ዝመደቦን ከምታ ኣምላኽ ዝደልዮን ከምኡ ኾንካ ምንባር ማለት እዩ. Att leva i sanningen det är när du lever i det Gud har planerat för en och det Gud har lagt framför dig. ኣምላኽ ሕጂ ኣብ ከምዚ ቦታ ክትርከብ ደልየካ ኣለኹ ኢሉካ ኣብ ካልእ ቦታ ተረኺብካ ብዙሕ እንድሕር ኣድሚዕካ ንኣምላኽ ኣብ ሓቂ ኮንካ እንደለኻ. Exempel om Gud har planerat, jag vill ha dig i den här platsen, du ska göra det här, men du befinner dig på en annan plats men ändå gör mycket arbete, det är inte du är på rätt plats för Gud. ምክንያቱ ኣፍታ ኣምላኽ ዝረኣዮን ኣፍታ ኣምላኽ ዝመደቦን ኣብኡ ተረኸብካ. Och det är för att du har inte blivit funnen där Gud har velat ha dig och där han vill att du ska göra någonting. ስለዚ መንፈስ ቅዱስ ኣብ ሰዓቱን ኣብ ጊዜኡን ኣፍታ ኣምላኽ ዝደልየካ ቦታ ተረኺብካ ከም ተድምዕ ይገብረካ. Och det är därför den heliga ande gör att du blir funnen i rätt tid och i rätt plats med Guds vilja. ከምታ ኣምላኽ ዝደልየልካን ከምታ ኣምላኽ ዝሓስበልክን ከምታ ኣምላኽ ዝመደበልክን ከምኡ ኾንኪ ከም ትኸድ ዝገብረክ መንፈስ ቅዱስ እዩ. Den som gör att du vandrar exakt så som Gud har tänkt för dig, att du kan vandra i det som Gud har utvalt för dig, du ska göra i livet, det är endast den heliga ande som kan hjälpa dig i det. ብትውስኖ ውሳነ ብትወስድዎ ስጉምቲ አክሽን ብኩሉ ነገር ልክዕ ምስ ናይ እግዚአብሔር ሓሳብ ከም ትሰማዕ ይገቡ. Det gör att han hjälper dig att du går i exakt i samma överenskommelse med det Gud har för tankar för dig. ምክንያቱ መንፈስ ቅዱስ ካብ ኣምላኽ ዝኾነ ንዓና ዝነግረና ንሱ እዩ. ኣምላኽ እንታይ ደልሎ ዝነግረና ንሱ እዩ. ኣብ ልብ ኣምላኽ ዘሎ ኩሉ መርሚሩ ዝፈልጥ ከዓ ንሱ እዩ. Och det är för att den heliga ande talar om för oss vad Gud vill att vi ska göra i det stunden och vad Gud har förberett för oss för det stunden, och även som kan utforska Guds hjärta och se vad är det som finns i Guds hjärta. ቀዳማይ ቆሮንጦስ ምዕራፍ 2:11 I första Korinthierbrevet kapitel 2 vers 11. እቲ ኣብኡ ዘሎ መንፈስ እንተዘይኮይኑ ኣብ ሰብ ዘሎ ነገር ዝፈልጥ እንታዋይ ሰብ እዩ. ከምኡውን መንፈስ ኣምላኽ እንተዘይኮይኑ ነቲ ኣብ ኣምላኽ ዘሎ ሓደ እኳ ዝፈልጦ የልቦን. ንሕና ግን እቲ ካብ ኣምላኽ እተዋህበና ምእንቲ ክንፈልጥ ሲ ነቲ ካብ ኣምላኽ ዝኸውን መንፈስ እምበር መንፈስ ዓለም ኣይተቐበልናን. Det står i första Korinthierbrevet kapitel 2 vers 11-12. Men vem vet vad som finns i människan utom människans egna ande? Så vet heller ingen vad som finns i Gud utom Guds ande. Men vi har inte fått världens ande utan anden som är från Gud, för att vi ska veta vad vi har fått av Gud. ሪኹም ካብ ኣምላኽ ዝኾነ ነገር ዝነግረናን ማዕሙቕ ኣምላኽ ዝምርምርን መንፈስ ቅዱስ እዩ. Den som utforskar djupet i Gud och i anden, det är den heliga ande. ንምንታይ ከም ዝተፈጠርና ክነግረና ድኽእል መንፈስ ቅዱስ እዩ. Det är den heliga ande som kan berätta för oss varför vi är födda, vad vi är skapade till. ራእይና ክነግረና ዝኽእል መንፈስ ቅዱስ እዩ. Vem som kan berätta om vår vision, det vi drömmer, det är den heliga ande. ዕላማ ኣምላኽ ኣብ ህይወትና ዘርእየና መንፈስ ቅዱስ እዩ. Den som visar oss Guds plan för våra liv, det är den heliga ande. ኣምላኽ እንታይ ጊፍት ይህቡና ኣሎ ዝነግረና መንፈስ ቅዱስ እዩ. Vilka gåvor som Gud har gett oss, det är den heliga ande som uppenbarar för oss. ስለዚ እዚ መንፈስ እዚ ናቱ መሪሕነት ኣብ ህይወትካ ሚስ ጌርካዮ ሓሊፍካ ማለት ብዙሕ ነገር ኣብ ህይወትካ ኸሲርካ ማለት እዩ. Så att gå mitt om vad den heliga ande vägleder dig, vad den vill att du ska göra, det Gud har planerat för dig i den stunden. Om du missar det stunden, det är som att du går i förlust av mycket saker. ብኩሉ መንገድና ኣብ ሓቂ ክንርከብ ብኡ ምምራሕ ንላመድ. Så låt oss hålla oss till den heliga ande för att vandra i all sanning. ንስኹም ብሉጻትን ክቡራትን ኢኹም. ሻሎም. Ni är värdefulla och segrare. Guds frid.